Ange en formel som beskriver sambandet mellan X och Y. Finns det ett enklare sätt att göra det här sambandet? Vi brukar liksom lägga X och Y när vi gör de här. X och Y och försöker få räta linjens ekvation. Så brukar vi liksom öka X med 1, 0, 1, 2 eller 2, 1, 2, 3 eller någonting. Och sen räknar vi ut Y. Så kan vi göra det här på ett enklare sätt då? Om vi lägger X en till rad här inne. Vad kommer Y att vara när X är ju 6? Hur mycket har vi ökat? Om vi har ökat från 5 till 7 har vi ökat med 2. Och då ökar Y med 4. Men mellan 5 och 6 så måste vi öka Y med 2 istället då. Så att det blir plus 2 för varje ökning av en X. 7 plus 1 blir ju 8. Plus 1. Och när vi ökar X med 1 så ökar vi Y med 2. Och då blir det 19 här i mitten. Så nu ser vi ökningen för varje X. Liksom, vi har ju ökningen för varje X på Y är ju 2. Så vi kan säga att Y kan representeras av 2X. Okej. Okay. Fungerar det då? Fungerar att vi tar X här, 5, och vi multiplicerar det med 2, får vi ju 13. Nej, 5 gånger 2 är ju 10. Så då måste vi ha justeringssiffran måste ju vara plus 3 för att få Y till att vara 13. Och sen kontrollerar vi på nästa. 6 gånger 2 är ju 12, men om vi adderar 3 till det, ja men då får vi ju 15. 7 gånger 2 är ju 14. 14 plus 3 blir 17. 9 gånger 2 är ju 18. Men 18 plus 3 blir ju 21. Så nu har vi svarat på den frågan. Y är lika med 2 gånger x plus 3. Och det fungerar för vår formel. Så då har man på ett ganska enkelt sätt fått fram den rätta linjens ekvation. Där den är ganska brant. För varje steg på x-axeln så går man 2 steg på y-axeln. Och skärningspunkten på y-axeln är ju plus 3. Tack!